nu har vi fått fint besök här i studion, för det var ju den 15 juni som lille prins Nicolas föddes, och dagen innan, den 14 juni, så föddes lilla Lea här precis bredvid mig, som sitter och vinkar, ser ni? Ja, välkomna hit Michaela och Issa Chebaro som är föräldrar till lilla Lea, 4 månader gammal. Och det roliga är ju att ni faktiskt fick lite kunglig glans vid lilla Leas födsel, eller direkt efter i alla fall. Ja, för att ni var på samma plats helt enkelt, där också Nicolas föddes. Ja, och hur var det då? Berätta. Jo, men det var kul, det var jätteroligt. Vi stötte ju på drottningen när vi skulle gå ner och träffa mina föräldrar och visa upp Lea. Och det var när vi var på väg ut där som hon kom ut genom en annan ingång. Så det var jättetrevligt. Så du fick alltså lilla Lea här fick träffa drottningen sin första dag i livet? Ja, din andra dag. Ja, det var första. Den var lite spännande faktiskt, helt oväntat. Det är någonting kul tror jag att ta med oss. Mm. Verkligen, det var spännande. Visste ni om då att prins Nicolas hade... Vi hade hört någonting, men jag hade ingen aning om att det var just då. Vi hörde att det var lite folk på sjukhuset och sådär. Så, men vi visste inte att de skulle födas samtidigt ungefär, så därav var en liten chock för oss när vi kom ut. Mm. Kände ni av att det var något så här i luften? Alltså, man har kanske inte tid att tänka på det när man Nej. Ska föda. Nej, vi var ganska upptagna. Med... Ganska fokuserade. Ja. Men, gick det bra när lilla Lea föddes då? Ja, det gick jättebra. Allt gick som det skulle. Så här var det. Prins Nicolas, han föddes klockan 13.45 på måndagen och han vägde 3080 gram och var 49 centimeter lång, läser jag här. Hur var det med lilla Lea här? När föddes hon och hur länge? Hon föddes den 14 juni klockan 10 på kvällen. Hon var 49 lång och vägde 3320. Mm. Ja, lite tyngre. Hon var en vecka för tidig dessutom, så ja, hon var lite snabb. Snabbt, ja. Ja. Men det var ju för att hon ville komma liksom, och träffa. Det var ju liksom ett kunglig födsel på så vis. Precis, hon ville tajma in. Vi får se en lilla Lea, och det ler hon också. Hej! Tänk om du får träffa prins Nicolas någon gång. Jag tror hon väntar på en inbjudan. Hon berättade för oss hela morgonen nu, men... Det har inte kommit någon, men hon väntar. Hon har några år på sig. Ni fick en inbjudan till dopet. Nej, det är det hon tyvärr inte. Hon ville ha det, men. Ja, men kommer ni att ha lite koll nu? Jag menar, jag tänker så här, nu kommer de här växa upp ungefär samtidigt, eller precis samma ålder. Och kommer ni ha lite, eller har ni redan haft lite extra koll på prins Nicolas och ser vikt- och längdkurvan och så här. Nej, den har vi inte fått ta del av så där, men det har varit spännande. Jag tror, som sagt, jag tror roligast av allt det här är en kul grej att berätta för henne när hon blir lite äldre. Ja, och det kommer vara kul att följa honom också. Aha. Och se. Men vad tänkte du, Michaela? Du står där och liksom, han har precis fått barn och man är helt vimsig. Och så kommer drottningen fram och hälsar på dig, eller hur? Ja. Nej, men jag har varit jättechockad. Jag hade ju verkligen inte förväntat mig det. Men det var bara jätteroligt. Vad sa hon då? När hon gratulerade och tittade på lilla Lea. Hon frågade först vad det var i våran lilla vagn där. Ja, precis. Kolla, här ser vi när ni... lite nyvarn, trötta. Ja, det var bara några timmar efter att jag hade fött där. Och då var ni ute i solen där och precis. Tog en nypa luft. Och det var där också som ni träffade drottningen, eller hur? Ja, precis. Åh, gud, så gulligt. Mm. Men hur går det då med lilla Lea? Det går bra. Hon är glad. Ja, hon är jätteglad. Hon har lite temperament. Hon vet vad hon vill. Men hon är jätteglad tjej. Ja, men det tycker jag man ska ha. Temperament är bra, hör du. Precis. Ja, då. Jaha, men kommer ni att kolla på dopet? Är ni intresserade av dop? Och är det någonting som ni funderar på, eller hur? Vi har funderat på faktiskt namngivelseceremoni. Och vi skulle ha haft det egentligen i september. Tiden gick bara lite fort. Vi var lite mer för upptagna för henne och märkte att vi inte hade skickat inbjudan i tid. Men vi har ju några månader på oss. Men dopet ska bli lite intressant att titta på faktiskt. Nu fick lilla Lea en liten leksak. Ja. Lea, vad heter du mer än Lea då? Hon heter Lea Sena Chebaro. Lea Sena Chebaro, vilka fina namn. Mm. Tack. Tack. Men
Issa, hur kände du när drottningen kom, alltså vad var, när drottningen kom fram och hälsade på er direkt efter att ni hade fått lilla Lea där på Danderyds sjukhus? Lite märklig känsla. Ja, för det första så var det en chock att hon ens dök upp där. Och vi såg vakterna. Först stod det några vakter, vi visste inte riktigt vad det var. Och stod folk som filmade åt vårt håll. Och vi förstod inte heller vad det var. Mm. Så kom drottningen ut. Och det som tyckte jag var lite kul att hon gjorde, verkligen tog sig tid, det är att gå fram. För att hon frågade på avstånd. Så bara, vad är det där i lilla vagnen? Så säger vi, ja, men det var en nyfödda dotter. Och så kom hon fram och, vad gullig typ. Så det var väldigt trevligt och mysigt känsla faktiskt. Ja, kul att hon tog sig tid att komma fram. Lite oväntat. Berättade hon någonting om sitt barnbarn då, Niklas? Nej, det var ganska kort, men kul. Mm. Och det är en upplevelse tror jag, både för oss och för henne sen. Det blev verkligen en bra historia att berätta. Ja. Eller hur? Men visste ni då att Niklas hade precis fötts? Ja, vi hade väl, jag för mig att vi hade hört. Jag tror att min mamma dem. Sa det, att han hade fötts. Men jag visste faktiskt inte att de var där just då. Vi ska ärligt erkänna att vi tänkte nog bara på henne just då. Men hur, alltså, jag tycker, man jämför ju alltid sitt eget barn liksom med jämnor och jag sådär. Och nu har ni verkligen en bra referens att följa lilleprins Nikolas. Vad kommer ni ha koll på sånt där om han kommer att ta körkort för, om han kommer liksom, hans första skoldag och sånt där som Lea också kommer uppleva ungefär samtidigt. Ja, jag tycker det verkar vara, det är synd att de inte bor kvar i Stockholm, för att då hade det varit ännu roligare att kunna, och lättare tror jag att följa. Försöka träffas på samma dagis eller något sånt. Så det blir spännande. Jag vet inte riktigt hur skolan och sånt funkar i Storbritannien, men det blir kul i alla fall att följa och jämföra lite. Ja, ni får åka kanske till Öland på sommaren när de tillbringar sina sommarsemestrar. Här ser vi Chris och det på BB precis när han kommer med lilla stora syster Leonor och vinkar. Men honom fick ni ju ingen skymt av. Nej. Men drottningen, nästan bättre. Drottningen, herregud. Ja, eller hur? Det var faktiskt, om det är någon så var det spännande att träffa drottningen. Och det var alltså den där dagen i mitten av juni, som ni aldrig kommer att glömma förstås. Självklart precis. Inte. Nej. Och inte bara för att ni fick hälsa på drottningen, utan snarare för att lilla Lea kom till världen. Ja. Den 14 juni. Vi har sparat alla tidningar och allt sånt. Mm. Ja, men det är kan roligt. Vi så kan man gå tillbaka sen och titta, vad var det som hände den där dagen? Ja. Mm. Och sen så ett dygn efter att lilla Lea, det kanske då också ni ska spara tidningarna. Ja, självklart.